Tor hämtar sin hammare hos Trum. En morgon, när Trum vaknade, var hans hammare Mjölner försvunnen. Tor letade överallt, men den fanns ingenstans. Han blev då alldeles förtvivlad, slet sig i skägget och rev sig i håret. Efter ett tag gick han till Loke, som han visste ofta kunde hitta på råd i svåra situationer. Loke, vad ska jag göra? Mjölner är försvunnen! Loke förstod att någon måste ha stulit hammaren, så han bestämde sig för att ge sig ut och leta efter den. Han gick till Freja och bad att få låna hennes fågeldräkt. När man tog på sig den kunde man själv flyga. Loke fick låna dräkten och flög till jättens hem. Där träffade han jätten Trym. Varför kommer du till jättens hem? Frågade Trym. Jag har kommit hit för att fråga dig om det är du som har stulit Mjölner, sa Loke. Ja, det har jag. Och nu ligger det Mjölner 8 mil under jorden. Att Thor får inte tillbaka den förrän han kommer hit med Freja, så att jag kan gifta mig med henne. Loke flög tillbaka hem. Där mötte han Thor, som genast frågade. Har du hittat Mjölner? Ja, svarade Loke. Det är jätten Trym som har stulit den, och han vill ha Freja till brud för att ge tillbaka den. Thor gick då till Freja och sa att hon skulle klä sig i brudkläder för de skulle åka till jättarnas hem, där hon skulle gifta sig med Trym så att Thor kunde få tillbaka sin hammare. Men Freja blev ursinnig och sa: inte behöver jag en karl så mycket att jag gifter mig med Trym. Thor gick besviken tillbaka och samlade alla gudarna för att diskutera vad de skulle göra. Men alla var rådlösa till den kloka Heimdall sa: Thor, du får klä ut dig till brud och åka till Trym. När du väl är där kan du säkert hitta på något sätt att få tillbaka Mjölner. Thor blev inte särskilt förljust. Alla kommer att skråta åt mig om jag klär mig i kvinnokläder, klagade han. Men de andra gudarna sa att det var enda möjligheten. De började klä ut Thor till brud i vit klänning och med en slöja för ansiktet. Loke erbjöd sig sen att följa med Thor som brud Terna. Nu kommer Freja! Gör klar för blodhoppsfest! I en stor hall dukades det nu upp med helstekta oxar, lax och stora tunnor med öl. Bruden som satt bredvid Trym började med att äta en hel oxa och åtta laxar och att dricka 3 tunnor med öl. Trym tyckte att det var mycket för en kvinna och frågade brudternan varför Freja åt så mycket. Loke svarade: det beror på att Freja längtat så efter dig, så att hon inte har kunnat äta på 8 dagar. Trym vände sig då mot Freja och böjde sig in under brudslöjan för att kyssa bruden. Men när han mötte brudens ögon drog han sig snabbt tillbaka. Varför har Freja en så bister blick? Frågade Trym brudternan. Det slår gnistor om den. Loke svarade snabbt. Det beror på att Freja inte kunnat sova på flera nätter av längtan efter dig. Nöjd med svaret befallde Trym att vigseln skulle börja och att Mjölner skulle bäras in som en
gåva till bruden. När Thor återsåg sin hammare låg han invärtes. Han tog den i sin hand och slog den först med full kraft i huvudet på Trym så att jätten dog på fläcken. Sen slog han ihjäl de övriga jättarna innan han och Loke nöjda kunde återvända hem.